God morgon! God morgon. Klockan är väl runt 9. Gustav är ute och springer, han har ett fälla inne borta också. Vi har väl haft, kan vi ha haft 30 fäll och klockan är 9 liksom. Ja, något sånt. Jag har inte varit still en sekund. Nej, det här är första... Ja, nu har vi fäll, två fäll ändå, men... Ja, snart fäller väl igen. Mm. Så vi får skynda oss lite, men vi kör i en sjö där Gustav... Det är Gustavs privata sjö. Mm. Vi har kört här en gång tidigare. Då hade vi 70 fäll på en dag kanske och 496 centimeter som topp 5. Och det tror jag vi kan slå idag. Vi hinner inte springa med varandra på fällen för att det fäller överallt. När det fäller på ett eller två spön, då... Sen brakar det loss, då fäller det på 10-15 spön. Jag fällde borta igen. Jonas har fäll. Så vi tar och springer. Häng med vet jag. Tyckte du fällde igen. Jag har tagit mycket lina. Skauk. Ingen stor här inte. Spring till honom om du vill. Det är kanske en nicka. Eller? Kanske en meter. Jag kommer! Det är fin. Han var rätt fin ändå. Han kanske är närmare. Jag sa sådär förra gången också att det kändes som att han var... Vi kan prata till kvar. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Fy fan. Ni grabbar. Ja, det är ju ingen jätte här, det är ju inte. Har vi tur så är han ju på meter, men han är ju inte större. Liten skall. Så länge ut. Ah, vad sitter jag och snackar om? Fan, man blir lurad på blankisen alltså. Blir... Jag tror han var större. Ja. Nu regnar det också. Jag brukar gilla... Linus! Fäll! Jag brukar gilla att vänta lite så att man vet att de har vänt mörten. Nu tar han lina igen. Så... Lite. Sådär då. Varsin fin fisk. Jonas är lite större än min. Ska vi simma hem? Sjukt roligt. Ja, otroligt mycket fisk nu. Ja. Och vi börjar få fler och börjar nita dem på fällen. Och sen att de kommer upp lite i size nu med. Ja, faktiskt. Det här är ju en bra. Och det är man märker att de är ofiskade. Kampen är brutal på alla fiskar. Vad kan vi ha i fällväg nu? 50-60. Minst alltså. Det kommer ju. Skötslinjen gick av så jag fick byta ut den. Ja, det är ju i alla fall... När det kommer ett fäll så brukar det bli... Du drar med sig lite så det blir en 10 fäll åt gången. Det blir kaos och sen så lugnar ner sig. Och klockan är inte ens 10. Hur många steg har man dragit på isen? Vi har ju inte spritt ut spönen något speciellt. Idag. Vi har 8000 steg redan. Det är helt sjukt alltså. Ja. Linus fick en borre där borta. Jag hade fäll. Två spön bort. Fällde här. Det fällde för Gura där. 15 meter däråt. Och jag fick... Gura hade en stor på och jag fick den där. 96. Torped. Grova. Men nu släpper vi tillbaka för Linus har fäll där borta. Jag vet inte.
hur mycket fäll vi har idag. Oh, folk säger att fiske inte är jobbigt. De kan... Ja, oh, de har så fel. De har så fel. Oj, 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 säger man. Ja, hej. Det är jag som är Gustav. Och idag fiskar en sjö. Jag har inte fiskat i så mycket personligen. Enda gången var ju förra pass med Linus. Så fick vi 70 fäll. Och nu är vi uppe i typ 100 fäll. Så att, det är ju fruktansvärt mycket fisk här. Och vi har väl 5 på metern, tror jag. Och... Ja, det fäller på bra. Nu fäller på lite sämre. Det är de första timmarna det fäller på mest här. Ja, det sjukaste hände ju förut med. Jag hade fäll på ett, så gick jag och tog det. Och när jag väl skickade ner mörten igen, då högg det igen. Så att jag fick upp 3 gäddor och missade en och samma hål i typ 2 minuter. Så det var ju fruktansvärt coolt. Så jag hoppas ju på att vi kan ta de riktigt stora. Linus tappade ju en stor förut. Så att de går ju här. Är det en gris eller? Oklart, jag tror det. Nu kommer jag här lite. Vi kan prata. Känns... Ja, den är inte jättestor den inte, men... 80-90 tror jag. Stort för det här spöt. Vad händer, Göran? Ja, fick precis en... Ett fäll på bananspö som kändes som att det är så jävla mjukt. Och det är en rätt fin fisk. Kanske, aj, fan, kanske är länge, vet du. Nej. Nej. Nej, men det kom en... Det fällde här och sen tog Linas jätte... Ja, det bara sprutade ut lina. Så jag nitar ju stenhårt och då flyger upp en sån här. En tredje för idag, va? Ja, tredje för idag. Jag har en också. Ja. Sjukt fina faktiskt. Oj, vad fort det gick det. Det ser lite bättre ut om jag håller lite. Ja, fy fan. Kul ändå. Potentiell abborrsjö också. Ja, det verkar ju finnas bra potential för stor abborr här. Inte bara reda. Så det är skoj. Man får vara glad för det lilla. Det blåser storm, det är blött på isen, men det är ett par plusgrader. Och det är ju... Nu är det fel igen. Men det är ju jätteskönt i alla fall att det är lite plus, så att det inte är 10 minus. Det är ju 2 fel till. Hej då. Just nu så har vi, jag hade precis ett dubbelfäll, fick upp en. Det blir lite stressigt när man ska hålla på och man har dubbelfäll och man ska vända mörtar och skit, så det blir att vi tappar ganska mycket.
Men just nu så har Linus 3 fäll här på sina slön. Så vi får väl assistera honom lite snart. Så där då. Då kommer andra metersfisken för idag. 100 cm. Nästan 101. Sjukt roligt. Andra metersfisken för dagen. Det fäller på. De har 3 fäll till här nere. Så att ja, när får vi gå tillbaka. Ska vi springa och se vad de gör. Min far för 15 år sedan. Det är mitt första abborrspö. Och nu funkar det bra till ismete. Lite mjuk. Det finns ingen som heter för mjuk. Nej, det är ju roligt. Speciellt när man får såna här pjäser. Nej. Han är så jävla kört. Han är så kört. Fy fan. Ja, den väger ju. Lätt 7 alltså. Kommer ju knappt ner i hålet. Han öppnar käften lite fast. Oj, han var snabbare lite. Ja, fy fan alltså. Så besviken man blir. Man blir glad, men man blir ändå så besviken att de inte kan vara de där centimeterna till. Fast hade den varit där, då hade den varit ännu tyngre. Logiskt. Nu när det inte fäller så mycket så pimplar vi lite också. Har fått lite abborre nu. Ett 10-tal typ. Har du provat redan? Vad är gurkan? Sådär då. Då är dagen snart slut. Det har ju varit en sjukt rolig dag. Tack till Gustav som tog med oss hit. Jätteroligt. Ja, varsågod, det var bara roligt. Ja, det var sjukt roligt har det varit. Ja, vi har ju fått, vad kan det vara, 120 fäll kanske? Ja, någonstans där i alla fall. Ungefär. Vi tog med oss 90 mört i morse och 2 påsar med dött. Och alla mört är ju slut. Vi har pimplat abborre. Vi har fått en del abborre, 40-tal kanske. Ja. 2 fina. Vi har fått 3 abborrar. 4 abborrar på över 40. Ja, på ismetet. På ismetet. Och vi har 15, 20, 90 fiskar. Ja. Och 2 över metern. Aj. Ja, det är sjukt bra dag alltså. Jätteroligt. Men det var ju som vi var här förra gången. Det slutade liksom fälla vid typ 11:30-12. Ja. Det är liksom en jättemarkant skillnad. Nu efter 12 kanske haft 10 fäll. 15 kanske. Ja. 20 kanske. Ja, det har varit ganska bra. Ja, 20, men det har varit som en normal morgon. Ja, och i morse hade vi typ 100 fäll, så det är ju sjukt roligt. Så har ni tittat om den jag sett, så tumma gärna upp klippet, prenumerera på kanalen, glöm inte trycka på ringklockan så ni vet när vi lägger ut nästa film. Och härifrån har vi fått lova Gustav att vi ska fiska med honom här i vår. Det kommer bli sjukt roligt, så där får ni verkligen inte missa.